alltså. Ja, nej, men alltså, det, jag fattar inte riktigt att, det är, att vi står här med den här nu. Det är ju helt galet. Dels att hela resan är slut, men att, att jag skulle stå med den här glasskolan. Alltså, det är klart man hade det som mål, men jag kunde aldrig drömma om det. Nej. Men du har ju ändå... Det har ju varit, ja precis. Gud, man känner, man får en sån här speciell känsla av att vara nära den här. Den, eller hur? Den, ja, är så mäktig. Den är, det är sjukt mäktigt. Är den tung? Ja, den är jättetung. Ja. Den är supertung, men det gör ingenting. Men du måste ju ändå ha känt på det lite, eller du har ju varit favorit. Ja, fast jag har aldrig tagit någonting för givet. Alltså varje vecka är en ny vecka. Och liksom, sen kan folk prata om att jag är favorit och inte. Jag går in i våran bubbla och jag vill lära mig att dansa och göra så bra jag kan. Så jag, och det har varit väldigt skönt. För många är så här, är du tävlingsriktig? Jag bara, verkligen inte. Mm. Alltså den här gången ska jag bara lära mig att dansa. Och gör jag det så bra jag bara kan så hoppas jag på att jag får gå vidare. Men och sen man har den där pressen. Men det var en period i mitten ungefär som där jag också började bli ganska trött i kroppen. Och man liksom kommer en liten svacka. Och då var det tufft att stå emot mentalt. Liksom när folk är så här... på att du är favorit och så vidare, men samtidigt sen så känner vi, ja men sen hittar vi tillbaka att, och sådär, att ja men ni får tänka som ni vill, men ja, vi tänker så här. Mm. Rätt inställning det, men och ikväll så var det ju verkligen känslosamt, alltså tårar och vad säger du om liksom känslorna under kvällen? Nej men alltså det har varit så allting har varit så närvarande och magiskt och vi hamnade i våran dansbubbla och familjen som var här och mamma som var runt omkring. Men det var liksom, det var bara som det skulle vara liksom. Ja, och du liksom hyllade henne. Hur känner du av hennes närvaro? Nej, men hon har ju varit, alltså jag har ju fått vara nära mamma hela den här vägen. Och sen samtidigt så är det så här att jag gör ju inte såna här grejer så ofta. Och många andra gör grejer till, liksom, till mammas låtar. Och nu fick jag chansen att göra det. Och hon har omfamnat mig hela vägen. Och då kände vi att det var ganska naturligt att göra det till hennes låtar. Som också beskrev min Let's Dance-resa. Har varit tufft någon gång under resan? Nej, det har det inte, utan det har snarare varit tvärtom. Utan det är liksom, här har det varit glädjen och det är ju det här mamma gav oss när vi var små, att leva i den här världen. Och jag älskade ju det och nu har jag fått vara här igen. Mm. Och på tal om det, du nämnde ju det också att du får ge det till din son nu. Ja, jag såg att han sprang ut. Ja, han är helt magisk. Han är så otroligt peppande. Mm. Och känna den, att någon delar den glädjen med en, det har varit så underbart. Mm. Och nu då? Jag hörde att ni ska ut och resa. Och vad är det som händer? Det är semester till finalen. Vi har semester nästa vecka. Det blir skönt. Vad är det vi ska göra? Nej, men Kalle har ju fyllt 30. Så han ska fira sin födelsedag. Ja, tack. Vilket år? Ja. Vilket sjukt år. Ja. Jag orkar inte. Det här är din första sko, eller hur? Det här är min första sko, ja. Äntligen. Jag har Kristina tacka för det. Och jag tackar dig. Vilken kvinna. Alltså, du är så värd den skon. Jag är så nöjd att jag fick vara den som får dela den med dig. Guld. Ska vara guld här hela kvällen. Ja, men alltså den här ligger på min panna. Det är inte så skönt. Nej, det är inte så skönt. Där. Nej, det var inte så skönt. Har du fortfarande lite ont? Nej då, men lägga ändå hårt mot kanske jag inte behöver göra. Men där. Hörni, ni verkar ju så här, kommer inte vara nära och så. Hur kommer ni hålla kontakten nu till Västlands? Kommer ni göra det? Olika, det finns telefon, finns brev, brevgård, dans, e-mail. Instagram, WhatsApp, Messenger. Ja. Vi kommer att hålla kontakt. Träffas fysiskt. Det finns många olika sätt att... Men att vi kommer absolut att hålla kontakt, det är självklart. Ja, det är en självklarhet. Det är en vän för livet som jag är oerhört tacksam över.